Så där. Den här går att lösa på lite olika sätt. Jag kan visa två stycken alternativ. Svaret blir naturligtvis detsamma. Det här kan jag ju då ju skriva som LGX är lika med. Och så sen om LGX, LGX adderat med LGY är lika med det här. Då kan jag ju ta ju och multiplicera ihop de här femmorna med den här så jag får Lg5 gånger 5, det är 25 där. adderat med Lg5 och så får jag Lgx är lika med Lg så använder jag den en gång till 25 gånger 5 det är 125 så om Lgx är lika med Lg125 ja då måste x vara lika med 125 det är ena sättet att göra det andra sättet jag skriver om det här. då. Så. Det är att se att det är tre stycken LG5. Så jag skriver det så här. Så det är samma sak. Och så sen använder jag den här logaritmlagen som säger att LGX är lika med LG5 upphöjt till 3. 5 upphöjt till 3 det är 5 gånger 5 gånger 5. Och Det är ju också 125. lg 125 ska det stå. Så, och Om lgx är lika med lg125 ja då måste x vara lika med 125.